det vad vem som helst kunde ha gjort. Och är det inte så här med oss var och en egentligen, att vi tänker att det här kan någon annan göra och så gör man ingenting själv. Och jag tror att det är viktigt att vi var och en känner att om vi får en idé att vi sätter den i verket och inte väntar på att någon annan ska göra det. Det är om detta, och så tänker jag på den här tiden som vi lever i just nu. Det kanske präglas lite grann av att vi har en mörk ekonomisk omgivning, det är tufft vi har omkring oss. Och tyvärr så tror jag att det är så att media har ett negativt inflytande på oss. Vi ser på tv, vi läser i tidningarna att det är tufft, att det är besvärligt. Jag är helt övertygad om att om vi inte hade tv, om vi inte hade tidningar, så skulle det situationen inte vara lika besvärlig som vi många gånger kan uppfatta det hela. Därför att media styr hur vi känner och hur vi tänker. Så det handlar om att tänka positivt. En del människor kanske känner i den här svåra tiden vi lever i att jag ger upp. Det finns ingen anledning för mig att tänka positivt och gå vidare. Låt mig då citera en holländska som överlevde holocausten under kriget. Hon var inte judinna själv, men hon hamnade i koncentrationsläger på grund av att hennes familj engagerade sig i att hjälpa judiska flyktingar. Hon heter Corrie ten Boom och hon sa så här beträffande just det här att när vi får tuffa perioder i vårt liv. Så säger hon så här att när tåget passerar genom en tunnel och världen blir mörk, hoppar du av då? Självklart inte. Du stannar kvar där du är och litar på att lokföraren kommer att ta dig igenom. Och det är kanske så vi behöver tänka när vi har det besvärligt, när vi har det tufft. Att det finns någon som kommer hjälpa oss att kunna ta oss här igenom. En god ledare sa alldeles nyligen att var vi gott mod, framtiden är lika strålande som din tro. Och jag tror att det visar att vi beaktar de här visa orden. Om det hade varit så att jag inte hade haft tro på att Lindex skulle kunna etablera sig i Sollefteå eller att Ainis stil skulle finnas här i stan eller att nyligen öppnade Time skulle finnas här i Sollefteå, då hade det inte funnits här. Jag har fortfarande tro på att många sådana här saker kan hända i Sollefteå. Det finns en potential i den här staden. Och det gäller bara att vi var och en tror på att det här är möjligt. Och att vi verkar för att det ska kunna vara möjligt. Man talar om kedjor som Clas Ohlson och andra sådana här kedjor som man skulle vilja ha här. Och låt mig säga att det här är inte omöjligt. Jag kan bara på sidan om berätta för er att Clas Ohlson har varit här tillsammans med mig vid två tillfällen för att titta på stan. Och de har inte sagt nej. Så det är mycket möjligt att det här kommer att ske någon gång i framtiden. Men det här tar tid. Men först av allt, det gäller att vi har tro på att det kan funka. Så jag skulle vilja ge var och en uppmaning beträffande just den här saken med positiva attityder. Det är just det här att gå hem idag och göra en lista på allting som du har anledning att vara tacksam för. Och du kommer att finna att det tacksamhetslistan är betydligt mycket längre än de saker som du tycker är besvärliga. Och jag tror att om vi har den attityden, då kan vi lyckas mycket, mycket bättre i våra liv. Nu för att gå in på den tredje avdelningen av mitt tal. Det handlar om det land som vi lever i. Vi har två stycken nationalsymboler i Sverige. Vi har dels flaggan som vi alldeles nyss har varit med om när den hissades. Och vi har nationalsången som vi snart kommer att sjunga tillsammans. Det här som vi kallar för nationalism eller nationalromantik, det är ingenting negativt med det. Det finns naturligtvis en mörk sida utav det. Men låt oss komma ihåg att det är inte den mörka sidan som har skapat de här symbolerna som står för Sverige. Vår flagga och vår nationalsång. Det är inte skapat utav den mörka sidan. Så låt oss arbeta för att både den svenska flaggan och nationalsången,
att det är folkets och att det kan förbli folkets. Och det är ingenting att skämmas för när det gäller båda de här symbolerna. Ungefär år 70 före Kristus så fanns det en 25-årig överbefälhavare som blev satt i en mycket, mycket besvärlig situation. Inbördeskrig hotade. Och det här gjorde honom så irriterad så att han enligt semitisk sedvänja, han rev sönder sin livklädnad. Och på den livklädnaden så skrev han: till minne av vår Gud och vår religion, vår frihet och vår fred, våra hustrur och våra barn. Och sedan samlade han folket, de som ville kämpa för sitt land och för den frihet som man hade och den religion man hade. Han samlade dem kring det här standaret och reste runt i landet för att samla dem som ville bekämpa dem som ville starta ett inbördeskrig. Och han lyckades. Så småningom så blev det ett nationellt krig med en annan nation. Ett krig som pågick i närmare 13 år. Men så småningom som vanns utav den här föraren. Och när det handlar om att samlas kring någonting positivt, till någonting som är rätt och till någonting som är bra, så tror jag det är viktigt så som vi kan känna när vi samlas för att fira vår nation och för att hylla vår flagga också. Niklas Bjelkenborn, en filosofie magister i historia i Växjö, han sa så här beträffande det här med nationalism, och jag tror att det är bra att vi kan tänka på det. Nationalism är ingenting annat än att vara stolt över att bo på en viss geografisk yta och att försöka göra ytan så bra att alla känner sig stolta över att vara en del av den här ytan. Och det har ingenting att göra med om jag är född i Sverige, om jag är född i Danmark, om jag är född i Norge, om jag är född i Afghanistan. Men jag bor här i Sverige, så kan vi ändå känna oss delaktiga i den här ytan och känna en positiv nationalkänsla. Vanligtvis, som vi nu alldeles strax kommer att göra, så sjunger vi de två första verserna utav Richard Dybecks Du gamla, du fria. Jag tror att det finns många som är här som inte har hört de två andra verserna. Det finns nämligen fyra verser i vår nationalsång. Och de två andra verserna, låt mig läsa dem som avslutning på mitt anförande här. De lyder så här. Om ni då i ert inre har sången, eller om ni har musiken i Du gamla, du fria, och så följer ni med i den här texten. Jag städs vill dig tjäna, mitt älskade land. Din trohet till döden vill jag svära. Din rätt ska jag värna med håg och med hand. Din fana högt den bragderika bära. Din fana högt den bragderika bära. Med Gud ska jag kämpa för hem och för här. För Sverige, den kära fosterjorden. Jag byter dig ej mot allt i en värld. Nej, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Nej, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Låt oss nu gemensamt utbringa ett fyrfaldigt leve för vårt älskade Sverige. Och därefter sjunga vår nationalsång. Får jag be er alla att stå upp.